Jag försökte göra ett hopp men skärmen kom inte upp liksom. Det blev bara ett litet skutt så här. Det var jättelarvigt. Det är 4-5 minusgrader ute. Det har snöat och blåst hela morgonen. Det är grått och allmänt vinterdeppigt. Så man behöver göra någonting för att komma igång. Något som får den där livsgnistan att tända till. Som får den att leva upp liksom, på riktigt. Och det är det vi ska leta efter i den här programserien. Sånt du kan göra i och runt Norrköping för att känna att du verkligen lever. Och idag så ska vi se om en stor skärm och en snowboard kan ge den där kicken. Tjena! Läget? Jag lägger in grejerna. Ja, hur känns det då, Danne? Det var ett tag sedan vi körde. Det är 2 år sedan, förra vintern. Ja, jag tror också det var 2 år sedan vi körde. Ja, det går bra. Ja, det går bra. Ja, det kör vi. Nu på väg till Himmelstalundsfältet. Det är egentligen lite för litet för att vinden ska komma åt och blåsa ordentligt. Men det blåser ganska mycket idag, så att jag tror det ska funka ändå. Okej, här är grejerna man behöver. Kitesurfing är egentligen en vattensport. Men naturligtvis kan man köra på vintern med snowboard istället. Då kallas det snowkite. Man behöver en skärm med bom och liner som man knyter fast i skärmen. En sele. Och så behöver man en pump också. En 14-kvadrats skärm är bra att börja med. Den kostar runt 10 000 spänn ny. Däremot kan man få ett paket nytt för... Vad köpte du ditt paket för? Ungefär 13 tror jag. 13 000 och då ingår alla de här grejerna. Köper man begagnade grejer så kostar det ju halva priset ungefär. Åh! Ja, det var uppvärmningen. Jag kommer inte ens ihåg hur man gör. Det är så 4 linor. En till varje hörn på skärmen. Och den blå och den röda är styrlinor. När man vill svänga, då drar man i den blå sidan. Då dras det i den blåa linan. Så då svänger skärmen till höger åt andra hållet. Så där. Vinden har avtagit lite grann. Jag tror att det kan bli svårt att få skärmen att stanna uppe när det är så byt. Och jag har inte gjort det på ganska länge så det känner mig lite osäker. Det borde funka. Ja, nej, nu gäller det. Nu får vi... Ja, nu kör vi. Det är jättebyigt! Det är ganska nyckfullt och svårt att köra. Helt plötsligt så tappar man kontrollen och skärmen faller ner och dör. Och sen plötsligt kommer en by. Och då smäller det till och så åker man iväg. Skön känsla att ha den här stora skärmen ovanför sig och den här kraften som du precis kontrollerar eller nästan inte kontrollerar. Det är växelspel liksom. Ena sekunden så drar skärmen med dig och andra sekunden så lyckas du få lite kontroll på den och kan styra i rätt riktning liksom. Det är skitkul det här. Det är lite nyckfullt med vinden, det är ganska byigt och så, men det får man ta här i Norrköping. Så är det. Ja, vänta. Vi får se. Vad trasslar in nu? Blått är väl höger, va? Det är kul det här.
face. Lay them on a terrace. Leave the stairs and let the ruthless kiss you clean. Det är ganska mycket att hålla reda på alltså. Du ska både styra en stor drake som har riktigt mycket kraft mellanåt och köra snowboard samtidigt. Så att det är inte det lättaste, men det är jäkligt roligt alltså. Din bräda låg i vägen! Gillar man extrema brädsporter så måste man nästan testa det här. En helt fantastisk känsla att kunna åka ut här i Norrköping och bara trycka på lite ny energi ett par timmar efter jobbet. Visst, en ganska hög genomgångskostnad, men annars sidan kan man köra året runt och bara köpa en wakeboard och köra på sommaren också om man vill det. Och det är en riktig adrenalinkick kan jag säga. Maila eller ring om du har tips på andra grejer att prova. Och om någon kommer med ett riktigt schysst tips så kommer jag ta med den personen på någon form av upplevelse. Så ring!